konstigt. Vi ska se här. Jag har inte sett något blod nämligen här. Jo, här är blod. Libera, lugna dig. Duktig, det var bra Vera. Det var bra gjort. Jag ligger här Janne. Det var jättebra gjort av Vera. Ja, det var bra gjort av Vera. Huset litade inte riktigt på dig. Ja, titta så. Ha? Duktig tjej. Den var himt. Är du där Janne?